och hjärtligt välkomna till Expect Betting Show. Det är ju faktiskt det enda spelprogram ni behöver så här inför helgen. Och det är här vi fokuserar på lördagens och söndagens då hårda bett. Och det är mitt program och jag bjuder in vilka jag vill. Och jag bjuder in en vinnare idag, för det vet jag. Det är Johan Arne. Vilka jäkla liv du lämnade förra veckan. Ja, det var bra förra helgen. Den smakade gott. Ja, nej, in i kassan var det, så det var bra. Du får vara kvar. Mm. Ja, det är kul. Bra. Kul att jag får. Fotbollsspelare som sagt. Men så har vi Matte Forslund också, som är en riktig renodlad spelexpert. Som började du ha spelat lite innebandy på elitnivå, eller? Ja, jag höll på med det för ett antal år sedan. Hade du kortare klubba då, eller? Nej, full längd va? Ruggig räckvidd. Ja, det är bra. Hör, vad hände i natt? Du gillar ju golfen. Vad hände med Ernie Els? Det kan ha varit det sjukaste jag sett faktiskt. Ernie Els sjuputtade. Och det var liksom inte några långa puttar, utan det var enmetersputtar han brände. Jag har aldrig sett något liknande. Jag är ingen vidare golfare, men jag hade inte gjort sådär. Sån kan man ju inte lira på. Men du har andra lir ikväll, eller hur? På fredag. Ja, det här är ju alltså, Augusta, det är Masters som håller på i helgen. Och det är största tävlingen för alla golfare. Det är en fröjd att sitta framför tvn och titta. Verkligen. David Ligvet gick inte bra igår, men du har andra liren på svenska. Ja, sen som jag gick på par och är fortfarande med i det. Han måste putta bättre ikväll om man ska ha en chans. Men du har annat liv. Du har Adam Scott mot Brooks Koepka, eller hur? Ja, Scott var en av förhandsfavoriterna innan, men han svek ju rejält igår. Gick plus 4. Det är inte alls vad man trodde. Koepka gick plus 1, men jag tror att Scott kommer göra en riktig attack för att klara katten. Mm. Så han kommer gå bra idag, det är helt övertygad om. Och Koepka är inte lika bra. Så att den här till 1,85 känns jättebra. Och sen har du ett till spel på Justin Rose, va? Ja, det är en bank. Mm. Justin Rose är alltid stabil. Han gick minus 3 igår. Han är verkligen med i toppstriden. Möter Berger som började bra igår men tappade på slutet. Och han kommer inte ha en chans mot Rose idag. Så det här 1,60-spelet är det bättre. Så jag skulle köra fler units på 1,60-spelet än vad jag skulle gjort på 1,85. Och sen har du ett litet fegliv. Du har Jordan Spieth, för jag vill ändå sticka, ta ett långtidsspel, eller långtid till på söndag. Ja. Jag tror ju att Spieth kommer vinna. Han gick ju 6 under första rundan och såg hur stabil ut som helst. Han kunde faktiskt gått några till under par, för han missade någon bra igelchans han hade. Det är några killar bakom och hugger. Vi har Paul Casey, vi har Rory McIlroy. Det är Casey, några där. Casey tror jag inte ett smack på, han kommer inte hålla. Det är bara McIlroy emot, tycker jag. McIlroy gick minus 3 igår och han är givetvis bra. Drivarna satt ju bra fram, men jag tycker han är en sämre puttare än vad Spieth är. Så att jag tror inte han räcker till. Stensson gick på par igår, 72, verkar sådär va? Nej, men han är för svag puttning för den här banan. Det är otroligt svåra griner och så vidare. Mm. Och Jason Day började ju stenbra igår, minus 5, tappade helt sen. Så att han slog bort så där. Vi får se hur det går i alla fall. Justin Spieth vinner. Om du får med nästa 2,75. Vecka för att höra, har vi ju riktigt vidare. Du har lite andra lir nu. Nu pratar vi lördag, Johan. Jag tar till med Rose-liret. Jag tycker det låter intressant. Ja, det är en bank alltså. Det är en bank. Jag går på Premier League på lördagen. Ja. Southampton mot Newcastle. Newcastle är ju under all kritik, de kommer åka ur. Det här kommer bli spiken i kistan, helt klart. Southampton har varit bra, gjorde det bra senast mot Leicester också. Torskade 1-0 då, men kunde faktiskt fått med sig poäng i den matchen. Jagar Europaplatser, kan till och med nå ända upp mot Champions League. Och jag tror bara de vinner den här matchen mot Newcastle. Man får 1,55 på den och det är ett bra spel. Dessutom är väl Newcastle iskalla borta, va? 8 raka, va? Ja, jag kommer ihåg när Djurgården köpte en gång för länge sedan. Marco McDonald hette han från just Newcastle, skulle vara Supermac. Ja. Kom till Arlanda, var supernöjd. Och vilka fans, det var AIK-fansen som skrek, gå hem, åk hem, åk hem, åk hem. Det var lite extra grej om Newcastle. Bara, vi går vidare, va? Ja, vi har en match i Superettan också på lördagen. Det är AFC United mot Gais. Gais vann ju första matchen hemma mot Frej, men hade faktiskt flyt i den matchen. Frej som är tippad, ett bottlag kanske ska åka ur också. Nu möter de AFC som slog Degerfors på bortaplan, gjorde det riktigt bra och har ett intressant lag. Min gamla tränare Melke Michel är där. Och jag tror att de har bra chans att vinna. Jag fegar lite dock och spelar dem utan krysset, alltså pengarna tillbaka på kryss. Ja. Då får man 1,55. Man hittar dem alltså till 2,10 som segrare, rak etta. Men jag vågar inte riktigt utan spelar dem till 1,55 och det tror jag är ett bra spel. Det är svårt att se emot det också. Du är ju i vinnarhålet just nu. Det känns som jag får 100%. Absolut. Har du, Matte, några spel på lördag? Ja, jag har ett spel som är samma. En dubbel har jag. Ja. Och där har jag med Southampton också mot Newcastle. För det första så tycker jag att Rafael Benitez är katastrof som tränare. Jag fattar inte vad Newcastle hittar honom. Han har inte varit bra sedan 2003 när han hade Liverpool. Sen det var när du var bra på innebandy. Då var jag bra på innebandy. Eller faktiskt några år tidigare ändå. Så gammal är jag. Så att jag går inte mer in på Southampton. De bara vinner till 1,55 här. Men jag tar också Middlesbrough mot Preston. Och här är Middlesbrough är ett gammalt anrikt lag. De har bra häng på att gå direkt till Premier League nu. Det är tre lag som slåss om två platser. Mm-hmm. Och jag tycker Middlesbrough kanske är det bästa av de lagen. De har 3 raka segrar, så formen är kanon. De får tillbaka Ayala och Stuani, vilket är klara plus här. De möter Preston som inte har någonting att spela för. De har 11 poäng upp till kvalplats och det kan de inte nå.
Så att, jag börjar tro på dig också, Matte. Ja, det här är bra. Det här är riktigt bra. Till, ja. Den här dubben här, ger 2,36. Bra. Den tycker jag man ska hamra in lite snyggt. Alltså. 2,36 är bra på den dubben. Johan, det går in på den, ja, den helgdagen, så att säga. Den riktiga helgdagen, det är ju söndagen. Söndagen är helgdagen, ja. Och vi tar oss till Norge, vårt vackra grannland. Där jag har spenderat många år på fotbollsplanen. Tjänar mycket pengar. Och ett av mina gamla lag, Ålesund, som jag tycker väldigt mycket om, tror jag kommer få problem i matchen mot Rosenborg. Ålesund har startat ganska svagt. Spelar här borta, de har sin styrka på hemmaplan helt klart. Jag såg Rosenborg senast mot Vålerenga. Spelade ut Vålerenga totalt på bortaplan, vann med 2-0, kunde bli större siffror. Rosenborg är alltså en kandidat att vinna guldet, Ålesund att åka ur. Så att det här skiljer ganska mycket på lagen. Handicapspel på Rosenborg, minus ett mål när matchen börjar alltså. Ja. Till 1,65 på Rosenborg, det tycker jag är ett bra spel, det är bara att rygga. Och de får lite tufft i år, tror du, Ålesund, eller? Ja, jag tror det. Jag har sett dem både försäsongen och de första matcherna här. Och det saknas en hel del tyngd. Jag tror de kommer få problem att hålla sig kvar. Jag har inte riktigt koll på tippeligan där. Är det mycket spel på konstgräs? Ja, det är mycket konstgräs. Ja. Den här matchen går på naturgräs. Ålesund är vana vid konstgräs. Vi har alltid haft problem borta mot Rosenborg. Det är lite stor klubb såklart, Rosenborg. Det säger vi där. Jag spelar med Ålesund, så att vi hade alltid problem. Vi åker ner till Italien nu, ditt sista tips inför när det är söndag, du är Empoli mot Fiorentina. Ett av mina gamla lag här också. Det var ju Svennis fru som värvade dit. Exakt, var med där och ryckte lite. Har du koll? Fick jag veta av Olof Lund, ser du. Jag har kollat upp det lite, Johan. Men i alla fall, det här är derby. Där Fiorentina är klart bättre laget, har tagit, jag tror det är 20 poäng mer än Empoli i nuläget. Så det är ingen snack om vilka som är bäst. Men det är ett derby. Jag fegar ur lite. Jag tror att Fiorentina vinner matchen. Men du hittar dem till 1,68 utan kryss. Får pengarna tillbaka på krysset. Och då tycker jag det är säkrare att göra så. För det kan ändå sluta kryss där. Så är det. Så att, du är lite safe-spelare nu, men de går ju hem. Så jag säger inte emot dig. Nej, 1,68 är det på den. Bra. Matte, hockeyn. Vi har ju faktiskt Växjö spela borta mot Skellefteå. Ja, och jag har ju följt Skellefteå hela säsongen. 2-2 nu i matcherna. Ja, fast det är inte så hårt som det verkar. För Skellefteå är ju Sveriges klart bästa lag. De kommer vinna SM-guld så småningom under våren. De vann serien ganska klart. Har vunnit ganska enkelt mot Växjö bägge hemmamatcherna. Och det som är stora grejen som avgör här, det var att Kristoffer Nihlstorp blev skadad. Är han det då? Nu snackar ju Skellefteå-spelaren om att han mörkar, men du såg att han halsade ut. Jag såg var ingen snäll. Han tryckte till han honom där. Det såg man på reprisen. Jag tror inte han kommer stå. Om han kommer stå så kan han känna av det där. Och även om han skulle stå så tycker jag Skellefteå är ett klart mycket bättre lag. Och på hemmaplan med jättepubliktrycket där så kommer det inte vara någon snack. Sen en jätteplusgrej också är att Jim Eriksson, lagkaptenen i Skellefteå, han har ju fött barn. Var ju inte med han, sist. Men hans fru födde barn. Så han var ju borta på förlossningen då. Så att han kommer ju säkert vara med nu. Och det är ju ett jätteplus. Ja. Han är ju motorn liksom i laget. Det är två, jag tänkte spela handikappspelet här. Minus 1,5. För förmodligen vinner de. Vad innebär det då? Berätta för mig nu. Att du måste vinna med mer än ett mål. Ja. Så vinner du med 2, 3, 4, 5, 6, 7. Så sitter det. 2,15 är det. Den som är feg. Kör Johan spel? Nej, skoja. Så är det 1,62 raka vinster. Men jag tror att de avgör tidigt och annars har de öppen kassa och kan göra mål också. Så att Skellefteå, de bara vinner. Växjö räcker inte till. Grabbar, då försöker vi sammanfatta det här då. Johan, dina lir är Newcastle hemma mot... Inte Newcastle. Nej, bra. Jag tror du fel. Det är bara att kolla att du var med. Till 1,55, det är bra. Kan aldrig spela Benitez-lag. AFC United hemma, men spelar de utan kryss. Får lite sämre odds. Och tror att Rosenborg vinner med större siffror än... Alltså, du spelar handicap ett mål till 1,65. Och sen till slut då, Fiorentina vinner borta mot Empoli. Men fega lite och tar dem utan kryss. Och dina bästa tips nu då? Du får Justin Rose bara krossa Berger 1,60. Jag tror Speed vinner Masters. Det blir kul att se när han lyfter bucklan på söndag. I gröna kavajen. Ja. Och sen har vi dubben då, Southampton Middlesbrough 2,36. Känns väldigt, väldigt säker. Och sen så tror jag Skellefteå gör processen kort med Växjö. Jag spelar minus 1,5 där, så 2,15 på Skellefteå. Fina grejer. Bra grabbar. Och slurpa i sig. Grabbar, tack för de här tipsen. Tack själv. Och snygga glajer förresten. Ja, visst är de fina. Nya. Och så vill jag tacka ni som har kollat på det här. Och gå ut nu i vårsolen, för ni vet där Expect Betting Show är. Där lyser alltid solen lite varmare. Anders Timell heter jag. Puss på er. Hej. Kämpa.